Jag borde göra mid-lease först. Se om man kan få sig en prosciutto eller något. Dåligt med den här. Vad är det? Skit. Tier 10s. What do you wanna do? Jävla stiltje. Noll igång. Jag behöver hjälpa till där. Jag kör hela vägen. Ja, de bara wastear sig nu. Shot I don't know. Mm, that's it. Burning. Fan vad de wastear sig allihopa. Jag måste backa bak ett steg, tyvärr. Ser lite småjobbigt nu. Well done, boys. Well done. Nej. Fan vad dåligt. No. Bara waste the process. Fan bra.
på den vita kanten. Aj, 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 aj. Ja, vi har en burrask där bak. What the fuck? Jag fick en mouse. Hur mycket har projekt om, vet du? One pop, okej. Okay. Jag går och kollar vad han gör. Lite brann. Sure did. Jag åker efter honom. Får bli artig sen eller något. Of course it does. Who wouldn't? Haha. Artigt sitter bakom honom. Wow! Hello friend. Försätt dem, please. Men för fan, Borask! Vad är det han gör? Fick man göra som försätt. Jag vet inte vad han gör. Där skjuter han äntligen liksom. Bättre att röra sig här nästan. Why did I poke? Why? Jag tror det var GF som löste mig fast han var AFK liksom. Hello? Oh my god, vad tror de att jag håller på med? Jag kommer käka den här. Well, anyway. GG. Oj, vad trasig jag blev.
The Moves, eh? Läskigt vad man har spelat det här förut. Åh, oh, 1000, nej. Not bad. Oops. Well, 1000 i alla fall. Boys, I think you can do him now, maybe? This machine, it's a fucking beast. Oh, en till ace. Fucking två ace i T49. Congratulations. Thank you. Det är din T49 kväll idag. Tydligen. Ace tanker. Vi har 3700 damage, vilket är topp på laget också. 3 kills, 1264 exp, 2000 assist. Crazy, så jag tyckte T49 var awesome med lilla kanonen också. Jag har aldrig testat med lilla faktiskt. It just works. Ja. 3K DPM. Mm. Mm. Jag kör den ju för att jag vill ha en KV2 på steroider.